igen och välkomna till här till Sportdansklubben. Det är fredag idag. Och vi försöker att kombinera olika typer av idrott tillsammans med dans. Vi har kört ju skyttevarianten förut. Jag vet inte om det blev någon smäll på den. Men vi har några nya förslag också som är på gång. Vi ska börja nästa vecka med att blanda dans ihop med fallskärmshoppning. Men vi har inte utvecklat det riktigt fullt än. Men nu har vi idag en helt ny grej. Det kom alldeles nyss här. Och det är att vi kommer blanda dans tillsammans med krampsport. Och då har vi här Inga och Lena som är Sverigemästare i denna gren. Nej. Kampsport. Livet på en pinne, nu ska vi vara inne, helst med social distans. Jag tror dock inte detta. Bussen är så stilla, tårar börjar trilla, när ska vi få...